Idag ska vi testa min nya husdjurstvätt, en kränsle, och så ska vi se hur min gamla Kärcher står sig mot den här. Jämför dem lite och bara se vilket som jag tycker är bäst. Innan jag drar igång jämförelsen så vill jag bara säga att alla produkter finns länkade här nere och där ser ni även uppdaterade priser och information om alla produkter. Inom bilvård så pratas det väldigt mycket om bilvårdsprodukter, schampon, avfettningar och annat hela tiden. Men det hjälpmedlet som är absolut bäst, det är högtryckstvätten. Eftersom den har mycket högre tryck än en vanlig vattenslang så kan man blåsa av smutsen och den hjälper till att få bort smuts som sitter fast. Och här har jag verkligen gjort en resa. Som ni ser så började jag med en enkel Kärcher-maskin som jag hade satt fast på en skateboard för att få hjul på den. Och den här maskinen var inget annat än problem. Förutom läckande packningar och andra problem så fastnade den hela tiden när jag körde Foamlands. Jag testade att byta munstycken och jag bytte flödesadapter. Jag testade allt jag kunde. Den var helt enkelt något fel på den. Så när den spolat en stund så fastnade den och så fick man liksom starta om den. Förutom att det var störigt att den stannade så var det ganska problematiskt när jag skulle filma snygga bilvårdsklipp eftersom jag fick avbryta och forma om bilarna flera gånger. Och utöver det så var den här ganska dålig med tanke på trycket. Den hade ett arbetstryck på 90 bar vilket är lite i underkant när det kommer till bilvård. I samma veva så hittade jag en trasig Kärcher-tvätt på Blocket för 50 kronor som jag slog till och köpte. Och det var ett av de bästa köpen som jag gjort i hela mitt liv. Inköpet blev en Kärcher K5, vilket är motsvarande den K5 som finns idag. Den har ett arbetstryck på 20-125 bar, 450 liter i timmen, max 40 graders vattentemp och sen så 8 meters slang. Och den väger 16 kilo. Det dröjde inte jättelänge innan jag moddade den med en lite längre slang till 12 meter istället för 8, vilket gjorde all skillnad eftersom jag slapp flytta maskinen när jag skulle tvätta runt bilarna. Ganska enkel mod som jag rekommenderar alla att göra om ni har en gammal maskin. Den andra modden som jag gjorde var att jag bytte till en mikrolans, vilket också är ett riktigt bra mod som jag rekommenderar alla att göra. Jag köpte min på Amazon och ni ser här så kör jag Foamlands med originalhandtaget. Det är ganska långt, omständigt, funkar utan problem, men med mikrolansen så blir det väldigt mycket lättare. Förutom frivilliga mod så har jag bytt strömbrytare, jag har bytt ganska många packningar, men den har faktiskt fungerat ganska bra och jag har varit väldigt nöjd, eller är fortfarande väldigt nöjd med den här tvätten. Men nu har jag köpt en kränsle och den jag har köpt heter 1152 TSD och det är den tyska versionen som jag har köpt. Den tyska versionen har ett arbetstryck på 30-130 bar, 600 liter i timmen, max 60 graders vattentemp, den har 15 meters lång och den väger 31 kilo. Även den här maskinen har blivit moddad med en mikrolans, vilket jag starkt rekommenderar. Original så är de långa, ganska lika Kärchers, där skiljer det inte jättemycket. Köper du den nya versionen så får du Quick Connect som jag inte har på min. Kränsle har dessutom en bättre upphängning för kabeln, till skillnad från Kärchers. På kränsle kan du ställa trycket på maskinen och när du byter din mikrolans på en Kärcher så försvinner möjligheten att justera trycket. Därför så gillar jag att den är på maskinen på kränsle. Nu är Kärchern moddad, men jag tänker att vi ändå drar och kollar vilken slang som är längst. Kärchers här har 12 meter och kränslen har 15 meter. Och det här är faktiskt inte så oviktigt som man tror. Eftersom kränslen har 15 meter slang från fabrik så är det lättare att veva in den. Dessutom så är maskinen mycket tyngre så att den ligger stabilare när man vevar in. Här känns det lite kvalitetsskillnad. Kärchern å andra sidan har ju moddats med längre kabel eller längre slang, vilket gör att det är svårt att veva in den. Dessutom så tippar den ganska lätt när man ska dra ut den. Till mikrolansen så har jag även en Magic Wand och det här är ett munstycke som man kan vinkla. Det gör att man kommer åt lite bättre i typ skärmkanter eller under bilen. Vilket faktiskt inte är så oanvändbart som man kan tro.
Kikar vi bortom alla mods som jag gjort så kan vi säga så här att kränslen har högre vattentryck. Den får in mer flöde än vad kärsen har. Dessutom så kan man mata in högre tempo på vattnet vilket gör att det blir renare. Och det trycket och även vattenmängden märks även när man kör foamlens. Jag har ju matchat min foamlens mot kärsen, men när jag drar på kränslen här så märks att det är en helt annan värld. När det kommer till insekter och annan smuts som sitter fast så är det ett högre arbetstryck fördelaktigt då det blåser bort de här lättare. Och det märks när man arbetar med kränslen att det spolar bort smuts lättare än vad kärsen gjorde. Och det känns som att kärsers tryck är mätt i överkant medan kränslen är i underkant. Jag smyger in ett litet tips här. När ni kopplar bort vattnet från högtrycken, glöm inte att släppa på trycket. Det underlättar inrullningen av slangen och gör att den inte korvar sig lika lätt. Och här märks att byggkvaliteten på kränslen är en helt annan nivå. När man vevar slangvindan så fastnar den aldrig. När man ställer upp maskinen och ska rulla på kabeln så är det genomtänkt. Det är perfekt utformat och som ni ser på klipset här så säger det väl allt. Ja, även om jag är väldigt nöjd med kärsen och den fungerar faktiskt ganska bra förutom några reservdelar som jag har bytt. Kränslen är en annan nivå på maskinen märks. Den känns mer gedigen när den är byggd som en pansarvagn. Och det är roligare att hålla på med bilvård när man tvättar med kränslen. Och bilvård ska vara kul. Det ska inte vara hålla på och byta packningar, fixa grejer. Det ska inte vara dåligt tryck eller att det känns plastigt och illa. Det ska kännas bra, det ska kännas gediget. Och kränslen gör just det. Men är det värt då extra pengar för att få en kränsle kontra en kärcher? Ja, kärchen är ingen dålig maskin. Den har inte samma kvalitetskänsla. Den känns plastig och känns som en leksak jämfört med kränslen. Men den fungerar ju bra och duger absolut till bilvård. Men kränslen är en helt annan nivå. Den kostar visserligen 30% mer, men absolut värt pengarna i min mening. Oavsett vilken du väljer, glöm inte att lägga till mikrolans. Det är värt pengarna. Tack för att du tittade. Hoppas att det här klippet gav dig någon nytta. Är du ny på kanalen så kan du prenumerera här nere. Tryck gärna gilla och följ gärna på Instagram och TikTok också. Glöm nu inte att alla produkter i den här filmen är länkade här nere. Glöm nu inte att det finns massa andra klipp på kanalen som du kan titta på tills jag laddar upp nästa klipp. Så tills nästa video, ha det gött!